sak. Vädret är vackert, vindarna smeker. Teletubbies kommer och leker. En. En. Två. Två. Tre. Tre. Fyra. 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 Teletubbies. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, säger hej! Hej! Jättekram! Ja! Var tog Teletubbiesarna vägen? En dag i Teletubbieland var det dags för tabbibröd. Mammarna. Och med säkerhetsbältet. Och sin andra.
Jag ska sitta bredvid dig. Är alla klara? Ja! Ja! Jag hörde inte. Är alla klara? Ja! 1, 2, 3. Kör! Tryck på pedalen! Jättekram! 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 Jättekram!
Teletubbisarna älskar varandra jättemycket. Ja, Teletubbisarna älskar varandra jättemycket. Ja, jättekram. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Oh, hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då. Nej. Hej då, Teletubbies. Hej då. Det är dags för solen att nedåt gå och för Teletubbies att säga hej då. Hej då.